En esta, en badminton hall, har ett valvtak. Figuren nedan ser du badmintonhallens ena gavel inlagd i ett korgensystem. Det välvda taket blir då en kurva i korgensystemet. Denna kurva kan beskrivas genom sambandet, som ni ser här i sambandet. Frågan är bassänggavelns bredd, A. Så ska vi titta på A nu då. Okej. Så det betyder att vi kan lösa den här punkten, från den här punkten till den där punkten. Så om vi vet den här punkten, så det klarar vi redan. Okej. Så har vi 0,67 x subtraherar 0,028 x upphöjt till 2 är lika med 0. Den här kan ni lösa med Picke-formel, eller jag löser den här med nollproduktsmetoden som heter det. Hur gör man det? Då tar man gemensam faktor som är x. Tar man bort den utanför parentesen, så har vi 0,67. Det är inget mer. Så tar vi 0,028x bara. Är lika med 0. Så vet vi att det är x av 1 är lika med 0. Alltså den här är 0, 0 ju. Och det är den x av 2 som vi letar efter. Det är vi mer intresserade av. Så har vi 0,67 subtraherar med 0,028x är lika med 0. Där har vi båda led med 0,028x, så får vi 0,67 är lika med 0,028x. Dividerar vi båda led med 0,028. 0,028. Så har vi x är lika med 0,67 dividerar med 0,028. Så får vi 24. Cirka 24. Och då är det meter vi pratar om, hoppas jag. Därför är det en halv. Så det måste vara meter. Okej? B. Det här är ju A. B. Som du ser i figuren, är hallens lägsta takhöjd är 4,0. Den där är ju 4,0, den här. Hur stor är den högsta takhöjden, alltså den där punkten vi ska leta efter? Så vi först måste leta efter hur lång den här. Och sen plus 4 sen då. Så har vi symmetrilinje. Så har vi x är lika med 24 genom 2. Därför är det mitten då, den här är 20, här är det ju 24, så mitten måste vara 12 meter. Så har vi i är lika med 0,67 multiplicerar med 12. Så tar vi 0,028 multiplicerar med 12 upphöjt till 2. Så får vi 0,67 multiplicerar med 12. Så får vi 8,04. Så tar vi 0,028 multiplicerar med 144 egentligen, den där 12 upphöjt till 2 är 140. Så har vi 4,032. Så 8,04 subtraherar med 4,032. 8 inte 7. Vi skriver 7, 8. Så har vi 4,008. Så skriver vi 4 då. Så den högsta för B, svar i B är ju 4 plus 4, det är 8 meter.